har kommit hem. Farfar har gått i sängs. TV:n snarkar i familjens häng. Och far, han har fått sig en peng. Men får jag fråga dig, får jag fråga dig, är du lönsam lille vän? Det är redan länge sedan fabriken stängde klockan fem. Nu som dagsskiftet har gått hem började en ny skiftsväng. Disponenten frågar efter dig. Är du ensam lille vän? Skolan är tyst och stängd. Affären är liten och träng. Gårdarna är dödsbohem. Sista bussen gick igår halv fem. Landshövdingen undrar om det. Han kan ju inte ha fel. Är du lönsam? Och du vill själv bygga ditt hem i sol och regn, i sol och regn. Men byggnadsnämnden undrar, för byggnadsnämnden kan ju inte blunda. Är du lönsam? Han går i skift på spånplattefabriken. Man blir som mest besviken. Allting försvinner med trafiken. Söderut och det kallas utvecklingen. De frågar honom. De frågar honom. Svarar de, nej!